sigur trenul nia Jon har ett lån på 25 000 kronor under ett år, var hans räntekostnad 475 kronor varje kvartal. Vilket räntesats hade lånet? Det kan du väl titta först. Så räntesatsen. Är lika med räntan då. Men jag skriver här ränta. Skriver jag här nära. Har vi 475. Men det är bara per kvartal den där. Så vi måste multiplicera det med 4. Så 475 multiplicerar med 4. Så får vi 1900. Per år. Per år. Kronor per år. Så har vi här nu då. Därför är det årsränta vi skulle titta. Vilken räntesats? Jaha. Under ett år var hans ränta. Varje kvartal. När de pratar om räntesats, då pratar man hela tiden årsräntesats då, inte kvartal. Så ska vi titta. 1900 dividerat med 25 000. Så 1900 dividerat med 25 000, så får vi 0,076 eller 7,6%. Det var den som de vill veta. Hur mycket är räntesatsen på ett år? Inte per kvartal.